Idag så har vi ett idrottsevenemang som heter Världsrekordförsök i World Orienteering Day runt om i hela världen. Och då hjälper vi orienteringsklubbar runt om i världen att arrangera det här för att få ihop så många deltagare som möjligt i en orienteringsaktivitet. Jag heter Zeda Shahindal, Västra skolan. I vilken klass? 4AB. Jo, man får en karta och sen så får man läsa en text. Och så med hjälp av texten så får man veta vilken siffra man ska ta. Vi hoppas att det ska få upp ögonen att fler har fått en positiv bild av orienteringen. Och att vi också får ett bra rekryteringsunderlag till våran förening. Ni har ju fått idrottslyftmedel från SISU idrottsutbildarna. Vad betyder det för er? Ja, men det betyder jättemycket, för det har gjort möjligt för oss att kunna vara ute på skolorna och förbereda den här inför den här aktiviteten, men också att visa upp sporten då inom skolan också. Hur tycker du det går då? Ja, bra. Det är kul. Vad är det som är roligt? Det är kul, alltså det är roligt när man vet vad man ska och så, när man vet vad man ska göra.